Hej och välkomna till ett nytt segment här på bloggbevakning. Jag har tröttnat på att prova influencermärken. Ni vet, Kaja, Lövengrip, Ida My Beauty och så vidare och så vidare och så vidare. Så istället så har jag tänkt att jag ska kika lite närmare på produkterna som influencers får betalt för att gilla. Som de får betalt för att försöka sälja till er. Så jag tänkte att det här får bli lite som ett I bought it so you don't have to. Är det oh my god this is amazing? Eller är det bara det när man får betalt? Vi får se. Idag så har jag testat en produkt. Och en produkt ska vi testa. Den första produkten som jag har testat, det är den här. Det är en deodorant från Vichy. Ebba Klemer från Sydow. Har recenserat den och gjort reklam för den och sagt att den är fantastisk. Jag har, ja, den är lite kvar, men jag har testat den i ett par veckor i alla fall. Och skulle jag säga att den är bra? Ja, det skulle jag säga. Är den bättre än den här som jag har använt innan? Det är den absolut. Är den bättre än den här? Nej, det är den inte. De är ungefär lika. Lika bra, denna kostar 139 kronor. Tycker jag att den är värd pengarna? Nja. Men är den bra? Det är den absolut. Så jag skulle säga trovärdig reklam. Ja. Sen, mina vänner, så såg jag den här reklamen hos Annika Englund. Det är en portable blender, alltså en mixer som du pluggar in med USB-kabel, laddar och som du sen kan ta med dig. Varför man nu vill göra det, det vet jag inte. Men den ser jättefin ut på bilden. Den var inte billig, kan jag säga. Den kostade 599 kronor. 299 med Annikas rabattkod. Det första som slog mig när jag öppnade den, det är att kartongen ser inte likadan ut. Den här kartongen kommer från Wish eller AliExpress. Jag har i mina dagar handlat tillräckligt mycket där för att veta om det. När man tar ut den så ser den inte heller ut som på bilden. Här står det ju en massa snyggt, men så här, en liten smidig blender, trodde jag. Fel igen. Det här är nämligen ingen blender. Det här är en juicer. Så hade du tänkt ta med den till stranden på något sånt här margarita party, så kan du tänka om. För den här kommer nog inte kunna ta isbitar. Men på baksidan så har vi apelsin, tomat, ananas, äpple, morot. Så jag tänkte jag ska testa att göra en smoothie. Jag har faktiskt inte testat den än. Så det här blir liksom, vad ska man säga, first reaction smoothie. Jag brukar inte göra så jäkla mycket smoothies, men jag har ju kollat mycket på TV4s matlagningsprogram. Så jag har ju förberett då lite. Jag tänkte att vi tjoffar i, blåbär, hallon, banan. Vi får inte plats in och mycket, inser jag. Men så tar vi lite äpple. Och morot, tänkte jag ju, eftersom att de har det på sin bild. Kanske skulle ha börjat med det. Aja, vi får skaka lite. Jag menar, det sitter ju trots allt lite knivar i botten. Så att det är liksom inte kattungar som ska slicka ihop det här till en smoothie. Ja, håll i hatten och kör vi. Nu lyser den. Det börjar inte jättebra för den här produkten. Jag har laddat den. Den har laddat i flera dagar. Vad kan detta bero på? Nu lyser den. Det här är en fantastisk första video.
Har vi någon instruktion? Lys. Men alltså jag testade den i typ 10 sekunder innan just för att se om den var... Det kan inte ha laddat ur. Eller? Jag laddar, jag återkommer alldeles strax. Jag har nu testat att ladda den här lite. Och jag insåg att det var inte batteriet som var felet, utan man trycker på den. Så jag känner ju liksom hur den rycker till i min hand. Vilket betyder att den är laddad i, alltså i en vecka. Den är inte tillräckligt stark för att kunna veva runt lite bär och lite yoghurt. Så. Den funkar alltså. Men det är ju ett jävla smäckbygge. Vad säger ni? Vi lägger i 2 blåbär, 3 blåbär, 1 hallon. Vi skiter i äpple och morot. Vi lägger i lite banan också. Nej! Ser ni? Oh! Vilken fantastisk produkt. Okej. Ska vi utmana den då lite? Ska vi lägga... Det där är ingen smoothie. Men okej. Ska vi lägga ett äpple då? Det ska ju gå... Jag har äpplejuice med den här. Äppeljuice, förlåt. Tror ni, har vi fått någon juice? Eller tror vi att det kommer ramla ut 2 äppledelar? Ja. Det här är min äppeljuice. Alltså inte ens bananen har liksom blivit mixad. Så det här är alltså 599 spänn. Annika Englund, jag pratar med dig. Jag har kollat också. Exakt den här finns på AliExpress. Där kostar den 200 och det är den inte heller värd. För den är helt värdelös. Så, summan av kardemumman är att Ebba Kleberg från Sydows reklam, ja. Annika Englunds reklam, skräp. Vi får väl kalla det här en sån, jag köpte den så att du inte behöver köpa den. För köp inte den. Syns. På sin höjd så kan man kalla det här för fruktsallad. Knappt.